Och då stämmer den här jävla banjon. Vad heter det? Vi ska tassa in lite grann mer på 80-talet. Vi ska köra en låt av en av mina husgudar som heter Anders F. Ramblom. Ni kommer definitivt att känna den här låten. Det var hans stora landsplåga där någonstans 81-82. Det är det jag kysste henne också. Okej. Okay. Besvikelse och tvivel överallt, men inte desto mindre.